Okej, vänner. Ska vi börja samla ihop oss? Jag vet att juryn har ett utslag. Juryn har kommit fram till vem som är årets vinnare. Och ni får lov att stå kvar där borta. Men innan vi presenterar det stora jurypriset, juryns vinnare, så ska jag dela ut ett pitchpris också som jag lovade igår. Och det har faktiskt varit oerhört svårt idag. Jag har ju så här vissa diskvalificerande regler när det gäller pitchpriset, till exempel om man drar ut över tiden och så. Så där gick ju en del bort. Och egentligen så är jag lite sugen på att ge priset till taggänget som vågade sig på att göra en riktig live-demo här med fysiska prylar. Men till slut så föll ändå mitt lilla val på ett gäng som jag tyckte uppfyllde flera kriterier. De skapade en dynamik på scenen genom att allihopa medverkade i pitchen. De höll sig nästan exakt på minuten. De lyckades förklara ett relativt komplicerat skeende med snygga skärmdumpar och filmer och så vidare. De hade verkligen en genomarbetad pitch. Och vinnarna av mitt pitchpris det är Strangers. Anonyma psykologen, Strangers. Välkomna upp på scenen. Är de kvar? Det var du som är kvar. Hur många var ni i laget? Tre. Då får du tre t-shirtar. Tack så jättemycket. Vi ska få en bunke sådana från Lopia också. Hej! Du får dem också. Och undrar ni lite grann så hur jag har resonerat så tycker jag ni ska gå in och titta. Filmerna kommer att ligga på Trend for Business Camp efteråt. Då kan ni se alla pitcharna där och då kommer ni förstå precis vad det var jag sa. Har vi diplomen färdiga? 2 minuter, 3 minuter. Okej, okay, då gör vi så här. Då tar jag och rundar då med det som jag tänkte att jag skulle ta sist. Nämligen så här, jag vill påminna er om att all informationen från det som har hänt här, den ligger på 24hbc.se. Men ni kan ju bidra med en massa material också. Ni har ju fortfarande tillgång till era egna sidor på den sajten. Så gå in gärna och uppdatera dem och beskriv lite grann hur ert projekt förlöpte. Men se också till att ladda upp andra videos, ladda upp bilder, ladda upp texter, blogga om det här. Och bara ni taggar allting med 24HBC så kommer vi att hitta det och då suger vi ihop det. Det är så sjukt roligt att titta på sen ett par år senare. Jag skulle också vilja tacka vännerna då av det här eventet. Alltså förutom alla fantastiska hackers som har gjort det här till precis vad det är. Så hade det inte hänt om inte Glesys, Lopia och Pingdom till exempel hade ställt upp med att vara här och bidra med lite ekonomi. Vi ska tacka Vinnova som har tagit det traditionella tunga svenska innovationssystemet in i den här världen genom att medverka på de här eventen. Kundo som startade här 2009 har varit en av sponsorerna och FBX har varit en av sponsorerna också. Vi måste ge en varm applåd igen till Björn Falkevik och Sara Fritsson från FKDV som har gjort en fantastisk produktion av det här. Ge dem en varm applåd. Och nu är det dags för vinnarna. För att presentera vinnaren så vill jag kalla upp Pernilla Rydmark på scenen. En varm applåd för Pernilla från .se. Det var jobbigt förra året och det är faktiskt ännu jobbigare i år. Ni är så sjukt duktiga. Jag kan inte säga det. Och det var så svårt. Men faktum var att juryn var överens. Så kan man väl säga. Jag skulle också vilja säga lite att jag tycker det är så otroligt kul att kunna säga att vi ses nästa år igen. Så det tänkte jag också passa på att säga. Hoppas många av er kommer tillbaka och att det kommer ännu fler. Okej. Vem fick priset? Jo, det finns en Oscar i laget. Det finns en Andreas i laget. Och det finns en Jonas i laget. De vet vilka de är. Enklaste avtalet. Oskar, varsågod. Tack så jättemycket. Jag har inte så många händer, vi kan göra så. Tack. Andreas, yeah. Varsågod. Tack så mycket. Och Jonas. Tack. Grattis, 25 000 kronor kommer på ett konto nära er. Stor applåd. Mm.
Då är det så här, då är vi färdiga. Klockan 14.30 går bussarna. Det finns en lunchmacka här innan dess. Men ni behöver inte vänta till juni 2013 att träffas igen. Juni 2013 så är det dags för nästa 24 Business Camp. 24 HBC i de här lokalerna. Men redan innan det så händer det lite grann. Många av oss kommer att träffas i Almedalen i juli. Många, ännu fler tror jag, kommer att träffas på SSVC, Sweden Social Web Camp, på Kärö i augusti. Det är internetdagarna i oktober som kommer att inledas med internetdagarna forum där det är både WordCamp och Internet Discovery Day. Så då kan ni träffa Johan Jörgensen igen. Så låt oss nu inte vara strangers för varandra här, utan låt oss se till att hålla kontakten och mötas. Och tack så hemskt mycket för de här dygnen tillsammans. Ni är grymma. Tack och hej!